Hej allihopa och välkomna till en ny video från Spela med mig, leksakskanalen. Och i dagens video så har vi en update på en tidigare video som jag gjort. Och där vi tog det här unicorn eller enhörningsägget som ska kläckas i vatten. Och det ska växa ut en enhörning som så småningom kommer att bli jättestor. Och vi har så lagt det i blöt i en tidigare video och jag visade er det här. Och nu gör jag en liten update för att se hur långt vi kommit. Här ser ni på baksidan hur det går till. Man lägger alltså det här ägget i vatten och sen efter 24-48 timmar så ska det börja kläckas. Och det har det gjort nu, det har gått 24 timmar. Så vi ska ta upp ägget och ta en liten titt på hur det ser ut. Så som ni ser så har det börjat kläckas och vi kan se ett silverhorn och en nos som sticker fram här. Det ser ut som att det är ett gult huvud med lite orange man på. Jag ser ett öga också även. Det är alltså inte klart än, så vi kommer lägga tillbaka det i vattnet. Jag ville bara ta en liten titt på hur det såg ut. Nu allihopa så har det gått 2 dagar eller 48 timmar och vi ska ta en ny titt och se hur långt utvecklingen har gått här. Och nu ser vi att hela huvudet på den här enhörningen har kommit ut och det har blivit mycket större. Den ska alltså ligga, det kommer ta 72 timmar, står det på paketet, innan den kläcks helt och hållet. Och sen så ska den även ligga kvar i vattnet för att växa till sin fulla storlek. Men nu har den kommit ut ganska mycket här och jag vill inte vänta längre. Så jag ska hjälpa den lite på traven här för att komma ut ur sitt skal. Och så här ser den ut, kolla! Som sagt, den ska alltså växa ytterligare även efter att den har kläckts. Vi ska kolla på paketet vad det står. 5-8 ytterligare dagar kan den ligga kvar i vatten, så den kommer fortsätta att expandera och den kommer ju antagligen att bli jättestor. Just nu så känns den lite typ hal och slämmig. Här ser ni fötterna eller hovarna med lite silver på, likaså hornet är i silver. Och själva kroppen här, den är liksom lite rynkig. Så jag antar att det är för att den inte har nått sin fulla storlek än. Ja, så ser den ut här. Det var ett jättestort ägg verkligen och den här figuren har ju nu blivit mycket, mycket större än vad ägget var. Så jag kommer att lägga tillbaka den här i vatten och se hur mycket till den kan växa och sen kommer jag göra en ny video på det. Så häng kvar för den och tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Ge mig gärna en tummen upp och vänta på nästa video så får ni se fortsättningen. Tack!